Tellans femma med Skellefteå AIKs Linus Söderström. Linus Söderström blev utnämnd till säsongens bästa målvakt, något han själv inte hade räknat med. För Micke Tellqvist berättar han om pressen som målvakt under ett slutspel och vad han har arbetat med för att bli nummer ett. Linus, du har precis vunnit Honken Trophy, SHLs bästa målvakt. Var det någonting du hade räknat med inför säsongen? Nej, verkligen inte. Jag skulle säga att jag kom in i den här säsongen med inte alls mycket förväntningar eller målsättningar överhuvudtaget, så det var ganska oväntat faktiskt. Kan du nämna några saker som jag jobbar på så här, som du kan trycka på extra mycket som är... Nej, men vi jobbar mycket med blicken, att liksom att det är huvudet och ögonen som ska vara den första rörelsen liksom. Det första som händer när man rör sig efter pucken, då följer ju resten av kroppen med. Sen har vi jobbat väldigt mycket på min stance, att inte bli för bred, att när pucken är lite längre ut i banan, att jag behöver inte vara så himla bred, utan jag kan vara lite smalare. Och det ger mig en bättre chans att förflytta mig till dit pucken kommer härnäst. Sen när pucken hamnar närmare mål såklart, då blir man ju bredare för att kunna göra sig stor. Du har varit med och vunnit SM-guld. Kan du ta oss igenom vad man går igenom som spelare under ett slutspel, som målvakt? Det som kanske tar lite mest är ju det mentala. Att liksom kanske som målvakt vara fokuserad hela tiden på nästa puck, nästa skott. Så det går åt mycket kraft och energi åt att hela tiden försöka vara nollställd. Om vi gör mål, om de gör mål, om vi vinner eller förlorar, kommer en ny match, kommer en ny situation någon dag efter, så det blir det som kan vara lite ansträngande. Fokusen hamnar ju alltid på målvakten, så är det alltid ett slutspel. Vad tänkte du kring att ha den här fokusen just på dig och din prestation? Det är liksom så det är. Alltså, du kan ju inte stå där ute utan att kanske ha just den biten, utan de kommer ju hand i hand liksom. Så jag tror inte man tänker på något scenario liksom, men tänk om jag kunde få stå där ute men samtidigt slippa den pressen, utan det går ju inte. Det är en del av sporten, så det är någonting man bara accepterar. Så till slut så tänker man inte så mycket på det.